Ja, Anders, alltid hyggelig å besøke deg her i Frankrike, men nå er jeg fortsatt på Gros Bois, men på en litt annen stall og et samarbeid med Niskanen. Fortell om det. Det er nemlig så at jeg er faktisk 69 år, även om ni tjejer ikke tror at jeg er 69 år, så er det jo så at det er dags at ta det litt lugnere. 30 bukser, det var mye jobb, og jeg tenkte at et litet lugnere liv skulle passe meg bedre. Og da pratet jeg med Jarmo, han ville også ta det litt lugnere. Så jeg hyr 7 bukser her. Jarmo står som trenere for de fleste. Wild Love står jeg fortfarande som trenere for, den slipper jeg ikke gjerne. Nei, det skjønner jeg, og Wild Love er aktuell i lørdag. Ride Luxembourg, og hvordan ser du på det som venter der for å si din hest? 1995, innan jeg flyttet hit, så vann jeg Prix de Luxembourg med Activity, så det var jævla herligt. Jeg hadde gjerne gjort om det imorgon. Men tyvärr har Wild Love varit förkyld och hostat i 14 dagar, så jag kunde inte träna henne. Så hon saknar jobb, så imorgon är det ett lopp. Vi får avvakta och se. Hon kommer nog spurta hyggligt, men jag kommer att köra väldigt snällt med henne. Och om 14 dagar när hon startar, då ska spelarna vara med. Vad slags löp är det som gäller då? Det är det som heter preparerlopp här i Frankrike. Man ger dem ett lopp och kör snällt och låter dem gå en truddelutt till slut. Ja, men det nästa löp igen, vad är målet då? Kolla henne om listan. Om 14 dagar har vi ett bra lopp där hon står bra till, så då jäklar. Då ska spelarna från Norge på norsk rikstot och kliva in. Det ska vi notera oss. Och så har vi noterat oss Looking Superb, som norska travfans är glad i och som är under dine vinger här nu, men står inte här på Gros Bois. Fortell om status för Looking Superb. Looking Superb kom ju från Jean-Michel Basir. Jag var i träning där i 3 år, så gick han ut och vilade. Och sen en dag så ringde Jean-Pierre Dubois, som hade hästen hemma hos sig, och frågade: kan du hjälpa mig med den här hästen? Nej, jag har blivit gammal, så jag tänker jag har inte tid. Jag trodde faktiskt Looking Superb hade gjort sitt bästa. Dels så säger man inte nej till Jean-Pierre Dubois, och sen så var det på något sätt en spännande häst. Så att jag håller på att träna ett tag nu, och han överraskar mig. Han är inte så slut som jag trodde. Han kändes trött och tråkig från början. Tränat bra på slutet. En väldigt vacker häst att se på. Så att han kom inte med tack vare en speciell regel den här gången. Att man måste ha tjänat pengarna de sista 6 starterna. Den här klanten Basir hade ju inte lyckats med det. Är det någon nybörjare, den där Basir? Nej, men hästen har väl inte visat rätta formen. Och ja, det ska bli spännande. Jag drömmer om att kanske vi ska vara med i kriterien Bibites. Slät bana 1600 meter, och kan jag övertala ägarna att vi åker till USA och sedan, så kan bli spännande. Det är fart i hästen. Ja, så kanske mer moro på samman med den hästen, det ville glädet. Många, och så är det många som gläder sig till Prix d'Amérique, självklart, och när gång vi snackar med dig här nere, så är det intressant att höra vad du tänker om årets Prix d'Amérique. Hurdan ser du på det för 2 norskfödda hästar? Og hvilken hest og hvilke hester tror du kjemper allermest om seieren, slik det ser ut? Om vi börjar med de norskfødde hestene, så Rebecca Matters har gjort det fantastiskt bra. Trivs väldigt bra med kusken Christoph Martins. Gör det bra nästan varje gång. Alltså, hon kan till och med ta en plats. Att hon ska vinna, det är inte mycket, det är för mycket begärt. Men att hon dyker upp på kvintema de 5 första, det är inte alls omöjligt. Överraskat mig mycket. En topphäst helt enkelt. Cocktail var bra. Näst senast är ju en jättebra häst i grunden. Han var faktiskt i mitt ställe och provkört honom då under Wohlers period. Det är ju en jättebra häst, men han var sjuk hela tiden då. Väldigt ojämn. Svårt att tänka att han duger över den här distansen. Väldigt bra kortdistanshäst. Också för Prix de France och kanske för Kriterium de Vitesse. Prix d'Amérique tror jag är för långt för honom. Vem vinner Prix d'Amérique? Det tror jag faktiskt Honeck gör. Philippe Allaire. Philippe Allaire är en fantastiskt duktig tränare. Ung, framåt häst. Som har Royal Dream som far, som blir bättre med åren. Kanske inte den tuffaste av H-hästarna Philippe Allaire hade. Men just nu är han fruktansvärt bra. Det är min favorit. Andrans favorit är det gamle Etonant med Richard Westerink. Westerink är ju en duktig tränare. Tränare pappan Timoko. Han vet hur man ställer en häst i ordning. Lilla myggan, Anthony Barrière, han väger 45 kilo.
Om man tränar med Rickard Westerlund 130 kilo så får du upp barriär där bakom som inte väger någonting, så tror jag hästen han är lös. Han springer för glatta livet. Det är min andra häst i loppet. Tredje häst, det domineras av två hästar som kanske är bättre hästar i grunden än de mina favoriter. Davidson Dupont och den fantastiska Flamme du Gautier som vann Prix de Cornier. Två jättebra hästar som hade varit mina favoriter om de hade haft mera rutinerade kuskar. Men Theo du Waldenstein och Nicolas Basir, jag tror att de är för gröna för att kunna vinna Prix d'Amérique, även om de har de bästa hästarna. Såg ni hur de spurtade Flamme du Gautier i Prix de Cornier? Ja, jättebra hästar, men jag tror på Honeck. Det tar vi med oss in i Prix d'Amérique. Så för det så kan vi önska dig lycka till med i förbindelse med Wild Love lördagen. Det blir spännande. Tack för det. Det är ett ära att få prata med Norsk Trav TV.